Idag har vi mängder av aktier att gå igenom. Vi ska titta på några av era förslag som ni vill att jag ska göra teknisk analys på. Så den här videon kommer kanske bli lite längre. Vi har 16 stycken aktier, tillgångar och kryptos vi ska gå igenom. Så vi kommer heller inte stanna jättelänge på varje utan försöka hålla oss till någon huvudsaklig poäng. Men innan vi sätter igång men och efter att du har prenumererat på kanalen och lämnat en like så tänkte jag bara att vi först ska få en överblick av vad marknaden gör. Eftersom att det är ju förstås det som i det stora hela ofta påverkar individuella aktier. Um, så S&P 500, amerikanska indexet, bara lite snabbt, har ju varit i en positiv trend sedan efter finanskrisen. Sen har vi haft pandemin, vi hade även förra året, men på det stora hela är ju det bara små prickar i grafen. Um, så. Om vi går till OMX så har ju den också gått bra. Vi har hittat nya högsta nivåer. Den har haft en lite mer volatil väg och som vanligt kanske då inte riktigt hängt på USA. Speciellt inte på Nasdaq. Dollarindexet har stagnerat lite för amerikanska aktier. Vi som håller amerikanska aktier vill att det här ska gå upp så de blir värda mer i kronor termer. Men är man på svenska marknaden kan man gynnas av att den här um, går ner. Dels för att det blir bättre för bolagen i sig och för att då det blir relativ skillnad där. Så vi sätter igång. Vi har lite olika sidor vi ska titta på men mestadels trading view. Vi börjar med Palantir PLTR då. Då skriver vi in det då, PLTR som är den korta formen av Palantir. Sen går vi in på veckografen så vi håller det hyfsat kortsiktigt men ändå på lång sikt så att vi inte snackar day daytrading. Jag kommer referera lite till mina anteckningar, det är ju lite att hålla koll på och det är ju lätt att man missar saker. Vilket jag säkert kommer göra ändå men så kan det vara. Här då. Det här var ju en väldigt populär aktie under 2021 minns jag. Men det är inte då, det är inte där vi är nu. Så här, min primära poäng i den här aktien är flaggformationen vi kan se. Jag ska berätta hur vi kan få ett target av den här och vad det är som händer. Så här har vi då själva vimpeln eller själva, eh, jag tror det heter vimpel kanske. Och här har vi då skaftet på flaggan. Så ser ni att det blir en fin flagga här. Huruvida man ska dra den här från där den började där eller här är väl lite upp till var och en men jag tycker det passar bättre här. Så vi lägger den där och för att få ett target på den här håller vi eh, en knapp här bara så vi kan duplicera den. Sen kan man lägga på den eh, så här då så kan man få ett target. Och I det här fallet skulle ju targetet sammanfalla med tidigare all time high, vilket på många sätt skulle make sens. Så vi har gått in i den här flaggan, gjort en uppåtgående trend, vilket generellt sett när man har efter en impulsiv rörelse hållit sig i sidledes mer eller mindre är ju det generellt sett ett styrketecken och att dessutom sedan bryta ut, komma tillbaka och återtesta det här och nu då ser det ut som att vara på väg upp är ju ett fantastiskt bra tecken. Så rent tekniskt sett tycker jag den här ser bra ut enbart på grund av den här. Sen finns ju säkert i alla aktier och kryptos och så vidare vi kommer titta på kommer det ju finnas anledningar till att också vara bearish. Det finns ju flera sidor och flera argument som är för och mot och så vidare. Men för att göra det simpelt kommer jag behålla mig till några, kanske göra någon form av idé. Mm, vi hade ju en negativ divergens här tidigare när vi gjorde högre toppar i grafen men lägre toppar i RSI. I det här fallet visar det sig att det inte var några större problem och vi lyckades bryta det. Då. Men det hade ju varit anledning till orosmoment tidigare. Vi går vidare till Telos. Det här är ingen aktie jag har följt eller haft koll på. Men spontant sett, om man tittar i grafen. Eh, jättespontant när jag tittar i anteckningarna här. Men den har ju halkat efter börsen lite grann. Den här har ju gått ner liksom sedan 2021. Men inte riktigt sett ut att återhämta sig. Procentuellt sett är vi ju upp till tidigare Nvidia på 170%. Men jag skulle ändå säga att grafen är negativ och att se sådana här stora röda staplar rätt ofta eh, och hyfsat hög volatilitet och nedåtgående trend gör att jag i alla fall säger nej på den här. Man har ju sett liknande med penny stocks som har börjat så här. Den här ser ut att ha börjat här i slutet av 2020. Det var ju många IPOs då, vad jag för mig. Så att den här har vänt kan ju vara lite lurigt. Ofta ser det ut så här i grafer och sen faller den ännu längre, sen lurar den in oss igen, vänder och sen fortsätter den ner. Och så vidare och till slut blir man ju då helt, helt, helt nere. Så. Så där skulle jag vara försiktig. Nu vet inte jag fundamentala förutsättningarna för den aktien och så vidare. Så vet ni någonting där jag inte vet så kan ju det ändra situationen totalt. Solana. Är ju en kryptovaluta. Ska vi se om vi hittar någon där man kan se den långt tillbaka. För vi vill ju inte bara titta hur det har sett ut. Det här året eller året innan. Utan även lite längre tillbaka än så. Var det där vi var inne? och det var det. Eh, annars får vi helt enkelt gå in på vår andra sida vi har. Den funkar också bra. Ja, vi gör så istället faktiskt. Eh, vi kan titta här egentligen på den här grafen bara. Här är Solana. Förra året gick den från eh, ja, under en dollar till över 200 dollar. Så det är ju som i bitcoins första cykel nästan med 500 gånger pengarna. Den här cykeln följde vi ner. Altcoins tog ju mer stryk än Bitcoin till exempel och de här större säkrade kryptovalutorna. Ethereum också till exempel. Det kan man ju lätt visualisera på Bitcoin-dominansen. Att den har stigit eh, efter då vi gjorde den här toppformationen i förra cykeln. Mm. Hur som helst föll vi ner ganska långt till under 10 dollar. Vilket är riktigt långt faktiskt. Vi kom ju ner till 30 dollar i typ sommarbotten förra. Precis innan förra cykeln då sen blev den här väldigt populär och nu föll vi ner tre gånger under det. Så det var ju tråkigt att man köpte på toppen men kul om man kunde köpa på botten för sen dess är vi upp till ungefär 14 x i år. Så sen botten har den ju utpresterat Bitcoin men Bitcoin är på all time highs, det är inte Solana så totalt sett har den ju underpresterat Tror du på perspektivet där. Men huvudpoängen här då är den här röda grafen vi tittar på och det är hur många dagar sedan det var en tillgång, i det här fallet Solana, föll den här gången 30%. Ehm, så. Och då har vi sett att ofta har ju när vi inte har fallit på mellan 60 och 80 100 dagar har ju det ofta varit då vi föll våra 30%. Och nu kommer vi upp i de territorierna igen. Vi har ju fallit tillbaka lite, ungefär 15% så vi är ju rätt nära nu att eh, kunna nå den här 30% och återställa den här. Tittar vi på 50% var det även där väldigt väldigt länge sedan vi föll sådär långt. Vi kan jämföra mot Bitcoin till exempel och se att även där är vi uppe på nivåer där det skulle kunna börja bli dags för en 50% fall. Men som sagt det här kan ju också ändra sig och allt med att marknaden mognar så behöver det inte alls för lika ofta de här kommer. Um, historiskt sett i alla fall har det ju varit Okej, okay, bra läge att köpa eh, Altcoins tror jag. Det här är inte mitt expertisområde så tar det med en nypa salt. Men eh, i början av en cykel, ofta kommer ju de lite i fatt efter att Bitcoin har rörelserna. Bitcoin leder ju, resten följer. Um, Nvidia ska vi titta på härnäst. Den har vi ju följt lite så den behöver vi inte gå in jättemycket detaljer på. Ingen nyhet att den har gått extremt bra. Det är nästan som man kan kalla den för en teknisk bubbla även om jag inte skulle göra det. Eh, RSI är ju liksom på 90, det är ju kryptonivåer. Vi hade ju en stark rörelse här, för, höll oss i sidled så är en positiv signal. Föll upp, eh, ja, föll. Rusade upp. Eh, sen om vi gör en till toppformation här då. Om vi nu skulle göra en toppformation, vi kan ju lika gärna fortsätta men då skulle jag inte leta efter ett så, en sån där topp utan snarare någonting sånt, sånt här då kanske jag? har i alla fall sålt full transparency. Köpte på 400. Sålde på 800. Men det behöver jag absolut inte betyda att jag ska gå ner eller att jag har bearish på bolaget. Jag tror de har typ en revenue per anställd. På 2 miljoner dollar. Vilket är helt absurt. Och de säljer ju spadar in rush, i en guldrush. I AI-rushen säljer de ju superdatorer enkelt förklarat. Så det kan vara ett bra bolag det här. Det är ju ett bra bolag, jag gillar ju själv deras produkter. Så vi får se, någon gång kanske jag köper in mig här igen. Tesla har vi också pratat väldigt mycket om, men vi kan gå in lite snabbt där ändå. Vi har ju fallit under de här stöden vi har pratat om och nu är att återtesta dem från undersidan. Vi får se hur det här spelar ut sig, om vi faller ner hela vägen här till 100-120. Om ni missade videon kring OpenAI-roboten så är ju det också kanske lite anledning till att misstänka att även de här, här körsbären på grädden. Moset på ja, tallriken, om man nu säger. Kanske kan tonas ner lite grann. Att vi har många konkurrenter och att Tesla kanske inte är så långt före som de tidigare har utgett sig för att vara. Men vad vet jag? Tesla är ett av mina favoritinnehav så att, eh, har jag fel så vore ju det trevligt kanske. Volvo äger inte jag. Men det är ju en bil vi har haft i familjen sen typ... Ja, vi har haft många Volvo-bilar och det är ju bra bilar så. Och Jag brukar gilla att titta mycket på vad det är för produkt. Det är egentligen produkten som styr aktier. När man köper aktier blir man ju delägare av bolaget. Och Då kan man ju fråga sig själv, vill man äga det här bolaget? Inte bara vill man äga grafen och vill man tjäna pengar utan vill man vara en del. Vill man vara delägare i det här bolaget. Gynnas när det gynnas. Och det vet inte jag. Jag ser ju hellre till exempel eh, att köpa Tesla då, som bilföretag. en Volvo som bilföretag. Men lyckas de hänga på här på elektrifieringen vilket de gör tappra försök på och ser ut att kanske lyckas. Eh, men det är svårt. Men lyckas de så, så kan jag absolut se en framtid här p tal om nu det här stämmer och inte har blivit något konstigt Men några. Det nå, eh, kan ju ibland bli rapporter och sånt här att det blir som oregelbundet från år till år av diverse anledningar. Men om p talet nu på 12,5 stämmer. Så är väl det ganska, ganska bra. Den här utpresterar ju kanske inte generellt börsen. Men om man vill diversifiera sig inom börsen kan ju det vara ett alternativ. Um, Avanza Zero är ju svår att göra teknisk analys på eftersom att det är ju egentligen börsen. Men eh, det var en fråga som någon ställde där som jag tyckte var väldigt intressant och det var om det är dumt att köpa bara Avanza Zero om man själv inte har så bra koll på aktier och så vidare. Och det tycker jag absolut inte. Det är till och med en riktigt riktigt bra idé skulle jag säga. Eh, sen får väl inte jag ge ut tips och råd och sånt där och jag kan ju inte dig som frågade eller någon av era andras exakta situationer. Så ni får ju förstås ta era egna beslut. Men hade jag personligen inte haft någon koll på aktier men kunnat allt annat jag kunde om börsen, vilket jag kanske inte hade kunnat då. Men då hade det här absolut varit en bra idé. Avgiftsfri fond, vilket är helt underbart. Typ Kan det vara den enda i Sverige nästan? Kanske faktiskt. Och följer börsen som gör sina 7-10% årligen. Så på lång sikt är det här ett fantastiskt sätt att månadsspara till exempel, tycker jag. Så. Och eh, ja, det är ju svårt att försöka pricka börsen och tro om man ska upp eller ner. Till exempel när vi kom ut här ur Corona trodde jag att vi närmade oss en topp och började sälja av redan här. Det var ju en miss men sen var det ju en träff. Eh, om man hade köpt tillbaka vilket jag inte gjorde förrän här. spara ja, bara i en simpel sak så som en indexfond med låg avgift, är ju fantastiskt bra. ARM inte en Tesla konkurrent, inte en Intel konkurrent men ett brittiskt chipföretag. De här hade ju upplåsning tidigare i veckan tror jag. Alltså att de första investerarna som inte fick sälja förrän nu eh, sålde. Eller kunde sälja. Men det verkar ju inte ha påverkat priset. Kanske gör de det på ett snyggt sätt, kanske har de inte börjat ännu. Kanske är kraschen på väg. Men rent tekniskt så är den här grafen ser ju helt enkelt bra ut tycker jag. Sålt av lite efter IPOn, kanske inte helt ovanligt. Sen rusat upp och lika som Nvidia haft en stark, och Palantir haft en stark impulsiv rörelse och sen konsoliderat i tid snarare än pris. Vilket absolut är ett styrketecken. Så tekniskt sett, återigen endast ur det här perspektivet, finns det säkert om man letar hundratals fler positiva och säkert liknande många negativa saker att titta på. Men det är en bra vibe i priset i alla fall. Och det är väl kanske det som är det viktigaste i slutändan skulle jag säga. Kinnevik har jag även fått kommentarer om. Eller kommentar i singular. Däremot här ser ju inte grafen lika vacker ut. Vi har ju hängt med bra. Det här är ett investeringsbolag likt Investor. Och vi har ju hängt med bra men sen fallit efter och inte återhämtat oss, inte hängt på. Och det skulle jag säga är ett negativt tecken då eftersom att det är ett positivt tecken när vi har hängt på bättre eller liksom visst styrka och här har vi visat svaghet. Så om man nu vill ha ett eh, investmentbolag skulle jag istället titta på till exempel Investor. Eh, som ser betydligt bättre ut, finare ut i grafen. Argumenterbart till lägre risk också. Ett annat alternativ om man vill busa till det lite är ju Latour. Eh, som historiskt sett sett ännu bättre ut. Men eh, även här på vissa tidshorisonter kanske inte utpresterat. Även där har vi ju över nästan 100 000 ägare i Påvanso. Eh, Indutrade är ingen aktie jag hade koll på heller innan. Um, jag är ju ingen riktig investerare i industrisektorn. Dels för att jag liksom inte har så bra koll på det men också för att jag bara inte tycker att det är intressant och jag inte tror kanske att det är där den avkastning jag letar efter finns. Men det finns den ju om man är duktig på det. Och har lite tur kanske. Tittar vi historiskt sett däremot så är grafen otroligt vacker. Det är nästan på Novo nordisk kvalitet. Uh, så det gör mig ju glad att se. Kanske är det här är någonting jag borde titta in lite mer på. Använda som diversifieringsverktyg i portföljen. Kanske, vad vet jag? Eh, många av de här aktierna, eh, den här till exempel, har ju, ser ju ut på sikt i alla fall att alltså ha utpresterat börsen som vi kan se här. Men tittar vi lite noggrannare så ser vi att det egentligen var efter pandemin vi utpresterade. Och sen har den utpresteringen helt enkelt hängt med om man sen går in på lite kortare tidsperspektiv och tar bort den här initiella pushen så har vi i princip agerat jämt med börsen som då är den gula linjen här. Samhällsbyggnader i Norden Svar nej. När jag ser en sån här graf så är min liksom instinktiva skydd, riskhantering, att direkt bara nej. Dels en sån här rörelse, jag vet inte men någon gång liksom har sett stabila stora bolag växa och bli på Apples nivå eller liknande efter att ha rört sig så här och upp och fallit och inte hängt på så här. Det är bara ett direkt nej från min sida. Men återigen, man kan ju vara duktig. Till exempel traderman man så finns det säkert mängder av folk som har eh, ja, vad vet jag, köpt in sig här i botten på tre, kanske sålt uppe på fem. Men jag skulle ändå säga att jag inte skulle vilja hålla på med det här. P tal på 0,22 förlorar sitt aktiekapital värt av eh, pengar då fem gånger per år. Det är inte heller optimalt kanske. Nibe. Har jag lite roliga historier om som jag inte ska ta. Men eh, där i alla fall har vi ju historiskt sett varit näst klass återigen novo-nordisk. Men på sistone halkat efter och inte lyckats återhämta oss. Eh, dock är det här kanske ett bra bolag. Det är ett industribolag även där som jag kanske inte är någon eh, jättefan av. Men eh, de gör ju bra saker kanske och eh, tror man på det, tror man att den här, det här fallet kommer återhämta sig likt till exempel 2008 när vi också föll från typ ja, 9 till 2. Enormt fall. Eh, mer än vad vi har fallit nu. Men sen lyckades jag återhämta så jag har den här rörelsen så är det är inte alls orimligt att kunna se något liknande igen. Men det behöver ju absolut inte vara sant, det kan ju lika gärna gå åt andra hållet. Så ha bra riskhantering men eh, det här är absolut inget jag skulle säga nej till. kan vara en liten gömd diamant. När det har varit en sån här negativ rörelse men ändå i ett kanske fundamentalt stabilt bolag. Som jag i och för sig inte har koll på om det är. Um, embracer Lika här, kan ni gissa vad vi ska säga? Nej. Men kanske. Även den här har ju hängt på bra liksom tidigare. Nu bara fallit efter. Argumenterar vi ligger vi fortfarande över börsen så på sätt och vis om vi bara hade dragit ett streck dit vi är nu, hoppat över det här så hade det kanske varit en fin rörelse. Eh, men så är det ju kanske inte. Går vi tillbaka in på fem år kan vi se att den har Underpresterat och återigen här började falla lite innan börsen men sen när börsen vände uppåt så fortsatte den här neråt. Men tror man på bolaget skulle det kunna vara ett bra tillfälle att ge sig in, vad vet jag? Inget jag hade gjort dock återigen. Guld! Tycker säkert många av er är ofantligt tråkigt, det är därför vi sparade den till lite senare i videon. Men jag tycker det här kan vara rätt kul faktiskt. Tyckte inte det förut heller så jag har full förståelse för er som inte tycker det vi på lång sikt har vi ju den här kända Cup and formationen vi har pratat om. Och som ni vet är ju guld inget man tradar direkt på Det daytradar i. I alla fall inte jag. Men en Cup and formation där man kan få ett target genom att ta botten upp till toppen. Hur mycket kaffe eller choklad vad man nu vill ha som ryms. Och då får ett pristaget i det här fallet på nästan 4000 dollar. Med tanke på inflation och sånt och att det här ska vara någon form av inflationshedge. lär vi väl kanske till slut gå dit. Men det kan ju ta många, många år. Tvåsiffrigt antal år. Hur som helst så har vi brytit upp i ur dels på koppen då som är här men också ur en resande kil här. Vi kanske kommer tillbaka och återtesta den här likt Tesla från undersidan och någon annan aktie vi tittade på tidigare idag gör från ovansidan. Tror jag Palantir återigen med flaggan där. Samma princip, kan komma ner och återtesta, studsar vi då då skulle jag säga att det tekniskt ser väldigt, väldigt bra ut. Sen finns det förstås även här saker som talar emot det. Bitcoin. Gått jättebra. Gått för bra kanske. Vi har varit inne och tittat lite på det här i andra videos men vi kan ju ta en snabb recap ändå. Tittar vi på year-to-date, ROI och sen filtrerar vi bort så att vi bara har halveringsåren, vilket i år även är. Så vi har 2012, 2016, 2020 och i år ser vi att vi ligger före vart vi har legat den här tiden alla tidigare halveringsår med god marginal dessutom. Så kanske det är dags att vi kommer i fatt när andra eh, år har legat lite före de andra åren då har ju de i regel kommit i fatt liksom. Um, och Så Så kanske kommer vi fatt. Kanske inte, kanske den här gången annorlunda vad vet jag? Um, vi kan även titta på USDT eller DXY dollarstyrka. Och jämför vi den här mot Bitcoin. Så kan vi se att när den här går upp går Bitcoin generellt ner. Och nu har vi ju hamnat i någon form av sidlägesrörelse som Bitcoin har rusat på. Så skulle den här börja falla. Det är inte alls roligt att det ger ännu mer eller tillbaka Däremot går den upp, att det här är som en botten U-formation så skulle det kunna vara negativt för bitcoin och tala lite med den här usd Tether dominansen som på logaritmisk, eller jag menar vanlig skala har studsat på sin trendlinje som generellt sett har tenderat att sammanfalla med toppar och även nu har det sammanfallit med i alla fall en lokal liten topp, får vi se om det blir något mer utav det. Um. Ja, men jag tror ju kanske inte vi har nått marknadstoppen. Vi kan ju förstås ha gjort det. Man ska ju kanske inte betta familjefarmen på att vi inte har gjort det. Eh, och även om vi inte har gjort det behöver inte det betyda att sin trade på det kommer gå bra. Man kanske tänker sig att vi ska göra det på ett halvår men sen behöver man pengarna om ett år. Men i själva verket tar det kanske två år innan vi når toppen. Och då vart det ju dålig tajming ändå. Så det är mycket sånt man behöver tänka på också. Och en sista aktie vi ska titta på är Ovason. Ovson. Eh, vet inte exakt hur man uttalar den där. Här då var min spontana reaktion. Svar nej, underpresterat och bara gått ner. Så ja vi stannar där. Prenumerera på kanalen och lämna en like om ni tyckte den här videon var kul. Ni får också gärna kommentera om ni har några fler innehåll. ni skulle vilja att jag går igenom. Kanske en uppdatering om några månader också kan man göra förstås. Men så kanske vi ses i nästa video så får ni ha det så bra så länge. Hej!